Och Det är fredag i mellandagarna i slutet på året. Den senaste tidens svårigheter beror på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Så sa Peking. Vad man menar med det det borde snart till och med en svensk kunna räkna ut. Det är inte så att det har med migrationen att göra. Det är inte så alltså. Det är ett fåtal människor som sagt som påverkar svensk utrikespolitik så mycket. Och Det är alltså inte frågan om några politiker. Vad det där har bäring på, det har vi tjatat om så länge så det känns nästan lite larvigt att behöva fortsätta med det. Men vi tar det lite mer dolt nu så blir det lite roligare att tänka efter för folk för det är ingen bra paradgren i alla fall för den svenska befolkningen och det behöver bli bättre med den varan. Räntehöjningen som bankerna följer upp med då när Riksbanken höjer sin styrränta som saknar mekanisk koppling till bankernas långivning, det vill säga det som skapar betalningsmedlet. Den går väl ut på att alla får då skulle man kunna säga, de svagaste kommer naturligtvis att flytta till de banker som inte höjer. Vi har sett det exemplet ifrån Tyskland alldeles nyligen. Det vill säga man styr om så kredithaveriet som kommer inte ska slå lika hårt. Det är ju så att eh, Swedbank och SE-banken har ju en del eh, böter att vänta i penningtvättssammanhang. Det är ju ingen som är förvånad över det längre. Eller svenskar glömmer ju gärna bort sådana här saker. Men... Eh, det är i alla fall så att det här kommer komma ikapp inom en snar framtid och det här kommer koordineras ihop med en rad andra förlopp, förlopp som löper nu parallellt. Det går alltså inte att rädda banksystemet och alla de här infama kommentarerna, som det börjar bli lite tröttsamt. Alltså det här systemet är skuldmättnad är skuldmättat och problemet då är att räntekostnaden är för hög. Den går inte att likviditetsförsörja. Den produktiva ekonomin är för utarmad, den har stagnerat för mycket på grund av deflationen. Det är rent mekaniskt det här. Vi behöver liksom inte sitta och älta det om det finns några magiska gubbar de ska rädda hit och dit. Och om de hade kunnat göra det så hade de gjort det för länge sedan. De hade kört stearns tricket för länge, länge sedan. Om det hade varit möjligt. Det är inte möjligt. Man kan försöka rädda en del eller så vidare, lindra det här på något sätt hit eller dit i någon omfattning. Men det är inte mer och det handlar inte om någon totalräddning. Det här är alltså, de har kört så länge det går. De har inte gjort sitt sämsta, de har gjort sitt bästa och bankerna försöker tjäna pengar. Lika förbannat, det kommer aldrig gå att få personalen att tro att det är något annat det här går ut på. De hade kunnat ta mycket mer ränta, men de gör inte det för att vara snälla. Nej, eller hur? Ja. Skademinimeringen i övrigt är ju patetisk. Det är ju så att de ryska arkiven innehåller massa uppgifter som kommer att vara oerhört förklenande för svenskt vidkommande. Och Att man nu börjar göra reklam för att man ska ge ut och tala om en massa saker, det säger bara en enda sak egentligen. Hur fan kommer det sig att man kommer på de här sakerna just nu? Just nu kommer man på det här. De här 50-60 åren tidigare har man haft gott om tid i alla fall och säga någonting. Varför har man inte gjort något då? Hur kommer det här sig egentligen? Alltså det är bara patetiskt. Det, det, fin det finns inget annat att säga. Och eh, Det mås ju inte så bra i det här landet. Det har ju alla fattat nu. Och eh, Det har till och med gått så långt så för att överhuvudtaget orka vara vaken. I huvudstaden så <går> drar man i sig mer schack än någon annan stad i hela Europa. Det är ju fantastiskt. Ja, bak, bakvägen säger väl det ändå om, en del om hur mycket man drar i sig för att lugna ner sig då. då. Det brukar vara så. Det går ut, och går ut på att balansera det här på slutet. Och eh, vi kan väl säga att, eh, nu ska jag inte jag säga kopplat till det, men det är väl inte så bra ens högst upp i de sociala hierarkierna där självmorden börjar Ta sig uttryck nu. Va? Och kändiseliten ställer sig upp mangrant och ja, uttrycker sympatier och så vidare. I, eh, på tal om allmän dekadens och den svenska, det svenska etablissemanget kan man väl säga att svenskkopplade Epstein utreds eh, vidare av FBI. Och, eh, det här leder vidare naturligtvis till Maxwell och Barbro om Handelshögskolan. Och så vidare och så vidare. Och eh, leder tillbaka inte till samma ställe som allting annat. Det vill säga Investor. Och eh, det leder också naturligtvis tillbaka till svenska politiker som har glömt att adressera de här frågorna hur länge som helst. När eh, andra länders högre politiker säger att NATO är liksom ett skämt. Då kan man säga att att, eh, Sverige ligger inte halvdåligt till. Det är så dumt nu med allt det här så att eh, till exempel president Trumps advokat, Rudy Giuliani, han går ut och säger att han är mer jude än vad George Soros är. Och George Soros du bara på stöka till det överallt för alla. Ja, och George Soros han har grova kopplingar till Investor. Det vet alla nu i hela världen. Utom i Sverige är det här fortfarande är någon form av mystisk konspirationsteori. Vi eh, kan väl konstatera att det här Durham som leder utredningarna nu som är, pågår och löper, de breddar och blir allt djupare. Han påverkas av en gubbe som heter Barr, eller jag vill säga, förlåt, Rogers. Admiral Rogers, en gammal chef för NSA. Och han har ju hållit på med det här väldigt länge, va? snart fyra år. Och eh, vi skulle väl kunna säga så här att eh, ja, det står ungefär som det står på min tröja. Va? Det var i säck innan det kom i påse. Det kan vi vara helt övertygade om. Och det är inte det enda naturligtvis, utan det är alltihopa. Man har naturligtvis räknat på alla de här förloppen parallellt i samband. Man vet att vi måste plocka bort den telekominfrastrukturdominans som finns nu. Det måste kanske till och med vara så att det grundas på open source för att det här ska kunna vara transparent. Och de här Så att säga, ganska så antidemokratiska metoderna som nu råder på nätet måste kunna elimineras. Den här Papadopoulos till exempel, och det är ett sådant exempel då som är utsatt för en massa sådana här olika obskyra påverkanskampanjer. Han säljer ut någonting som heter Josef då Varför säga någonting och inte bara som en person? Ja, för det finns ett antal sådana här Josef Mifsod på eh, Malta. Och... Det var lite förvånande, för jag, början fick man ju först sig liksom att det var någonting med miss och liksom felmatat eller sådär. Det känd, får man en känsla av på namnet lite grann. Det finns flera stycken sådana där som är samma sak, som håller på med samma pryl också. Det är som är så lustigt. Då. Till exempel en, då, han har skrivit om Lockerby-kraschen där, och det här planet som blev nedskjutet. Det är ju kopplingar till Sverige då naturligtvis. Och den här... Uh... Bernt Karlsson då, FNs vice generalsekreterare som var nedskjuten. Som visste vem som mördade Palma och så vidare. Och, ja, och sen kopplar jag det här vidare bak till Telubaffären. affären har med Libyen att göra det här naturligtvis också. Och den gummen som har skrivit om det här, han heter också Josef Mifsud. Och är också aktiv. De har kommit fram till att den här Lockerby-bomben inte var någon bomb utan den här spränganordningen var ditlagd efteråt, eller detonatorsatsen då. då. Och så vidare och så vidare. Så det här kommer naturligtvis koppla tillbaka. Det har bara inte sammanförts än. Men det här finns som sagt öppet att läsa för en var som är lite intresserad. När Nord Stream byggs klart nu så distanseras USA från Europa genom att Donald Trump inför sanktioner. Det är naturligtvis med flit. Det här är så att säga koordinerat enligt vad som står här på tröjan. Det var i säck innan det kom i påse. Allting som händer, det var meningen att det skulle bli så här. Och det var inte meningen att det skulle bli på något som helst annat vis. Vi sitter i en jävla massa konsekvenser av någonting som vi egentligen inte har kunnat påverka i någon större omfattning eftersom vi sitter så mitt i i det här landet. Vi, har, vi är så att säga, offer för vår egen oförmåga att se vad vi har varit utsatta för eller vår underlåtenhet att tänka skulle man kunna säga också. och det är mycket som är jättekonstigt. Det är ända från jättelång tid tillbaka. men Eriksson har på sin hemsida en gubbe som heter Vår man i Moskva. Va? De var inga ja. utsparkade alls där på 1917. De fanns kvar där senare också. Där under Stalin och Lenin och det här. Det är, liksom, det är inte så mycket som var som vi trodde helt enkelt. Och eh, Ingves är naturligtvis utsatt för svåra påtryckningar nu. Sägs det det? är han väl inte alls det egentligen. Utan, ja. Det är väl helt enkelt på det viset att man försöker väl lappa ihop det här skeppet så gott det går för att det inte ska sjunka blixtsnabbt. Precis som jag sa för en stund sedan. En liten anekdot det är att det här eller det norska skeppet då, lite mer Norge här och så, men här som dog, han är också norrman, och på tal om Kungahuset. Så, ja, det är en jättestor båt där som är döpt efter dronning Maud. Och Dronning Maud, det finns en Dronning Mås land i Antarktis som annekterades då 2015. Och vi kan väl tänka oss att det finns en hel del saker gömda i Antarktis faktiskt. Så långt kan vi väl nog sträcka våra konspirationstankar i alla fall. Ja, det här skeppet är byggt i Kina och det är väl byggt med en massa så att säga, konstru mystiska konstruktionsdefekter här. Ungefär som när man bygger in elektronik i F35-år skulle man kunna göra en liknelse om man vill vara lite fräck. Sådär. Men naturligtvis, det kommer att trummas upp nu duktiga tag och varje vecka blir värre än den föregående precis som tidigare. Men ha det i åtanke. Det är ingenting som sker nu som inte har varit i säck innan det kom i påse och vi får som vanligt ingen som helst hjälp med den här typen av informationsspridning utan det får vi sköta alldeles själva. Så önskar jag er en riktigt god fortsättning och och ett gott nytt år. Vi återkommer innan dessutom.